Ja, många kanske känner henne som häxan Surtant, men vår nästa gäst har spelat så många fler roller under drygt 4 decennier på scen. Och nu är hon aktuell i en ny pjäs, Tårtljus, som spelas för max 50 personer åt gången på Playhouse Teater i Stockholm. Varmt välkommen, Katrin Sundberg. Tack så mycket. Kul att ha dig här. Du har gjort väldigt mycket med en häxan Surtant, men ja, det är många som minns henne. Ja, och det är jag jätteglad och tacksam över. Det är så fint att bli påhoppad. Där är hon, Surtanten. Tack ska du ha, säger man. Du, hur känns det att jobba igen, Katrin? För pandemin satte ju stopp för din förra föreställning. Ja, det gjorde den mitt i, och det var lite sorgligt, för det hade precis rullat igång med min soloföreställning. Jag gör vad fan jag vill. Den heter så. Så att det var lite tråkigt när det var utsålt och man var sugen och hade fått fart på den. Så det var lite som att sticka in en pinne i hjulet. Men det är underbart att få spela igen. Jättekul. Berätta om Tårtljus då. Ja, det är... När man pratar om vad man vill uppleva på en teater så är det ju både att bli berörd överhuvudtaget. Och här får man både skratta och gråta så att folk hulkar så att de knappt kan andas. För det är en föreställning om ett helt liv. Och vad som händer i ett liv är både roligt och sorgligt. Så att få göra den här rollen är en ynnest. Oerhört välskrivet och roligt. Den heter Tårtljus, för du spelar ju huvudkaraktären här som bakar en tårta varje år när hon fyller år. Ja, och bara det var under repperioden fruktansvärt. Jag är usel på att baka. Och jag gör det på riktigt. Så bara, vad var det med bakpulver? Hur mycket tar jag då? En deciliter? Nej, en matsked. Så det där var jobbigt att lära sig. Men nu går det som en dans. Så att nu kan jag komma hit och baka om du vill. Ja, men mycket bra. Kanske du kan gästa köket då. Ja, det kommer jag göra. Här i Nyhetsmorgon. Du åldras 90 år alltså, på 90 minuter. Ja. Hur går det till, undrar man då? Ja, det är inte så svårt. Äldre blir man ju för varje minut som går. Men jag är lite orolig. Idag ska vi göra 2 föreställningar. Så att gå från 107 till 17 igen efter 2 timmar, det kommer att bli lite tufft. Jag är fullständigt genomblöt av svett efteråt och söndergråten. Så att det gäller att ladda om batterierna. Men det är oerhört kul att bli äldre på rekordtid. Jag kan tänka mig det. Hur ser du själv på åldrande? Ja, men jag tyckte att det var bökigt att bli 30. Då kände jag, oj, nu är det slutlekt. Nu måste man veta vad man vill. 40 var också lite tufft, för då började man se att man blir äldre. 50 var en befrielse. Då kände jag, skit på er allihop. Nu är det som det är, och det här är jag. Och jag kan stå för det. Jag vet vad jag är bra på, jag vet vad jag är mindre bra på. Men det här är jag. Men att liksom vara på andra sidan, så att säga då? Av 50? Ja, precis. Av strecket. Ja, men det där var väl onödigt. Ja, det. Nej då. Det känns bra. Ja. Det känns skönt. Och numera är man mest glad för att man är relativt frisk och inte har så ont. Mm. Men det är skönt att åldras. Jag får tyngd och man får respekt med sig på ett sätt som man behövde kämpa för tidigare. Nu så hör folk vad man säger, eller hur? Verkligen, och det här perspektivet man får när man blir äldre, man är ju inte så ängslig. Nej, och man har varit med om det mesta och det gick ju bra även om det var jobbigt. Men man är inte lika orolig som man var när man var yngre. Så det är skönt. Det är spännande att den här pjäsen kommer ut, Tårtljus, när vi går igenom en pandemi. Jag tror många tänker på tid och livet. Mm. Hur man ska ta tillvara på dagarna. Precis, och det är det som är det återkommande temat i pjäsen. Stanna upp, vila, värna en timma och se vad som finns runt dig och vad som är bra. Och inte vad du saknar och vad du, om jag ändå hade, om jag hade råd, om jag hade gjort det ena och det andra. Se vad du har, och det är rätt bra grejer för det mesta. Hur har det varit att jobba hemma då under pandemin? Jo då, för jag är ju van vid det, men jag är inte van vid att han, Magnus heter han, han är väldigt gullig, jag är gift med honom, att han också är hemma, det har ju inte varit så förut. Så att, det är bra.
och ibland lite jobbigt. Ja, jag tror att många känner igen sig. Ska vi kika lite på hur det ser ut hemma hos Katrin Sundberg? Ja. Hej då! Hallå, corona! Corona, men det är ju bara de som inte känner varandra. Vi känner ju varandra. Hur vet man att man känner någon? Dessutom så satt du i möte hela dagen igår. Det var på Teams. Ja. Mm-hmm. Är det någon som ska vara rädd för corona? Det är väl jag, ni skådisar. Ni tar ju varandra och pussar och kramas hela tiden. Det finns inget renare än en skådis. Vi dricker sprit varje dag. Vi spritar oss inifrån och ut. Vi är hypokondriker allihop. Det finns inget renare än en skådis. Vi är renare än kirurger. Så kom inte och snacka om skådisar med mig. Hej då, jag hade kramat dig om jag hade kunnat. Det vet du. Känner du, va? Du känner det, min kärlek. Bra. Hej då. Hej då. Du ser blek. Ja, vad härligt. Vad tycker maken om att bli indragen i sketcherna? Nej, han tycker det är kul. Mm. Men det där är ju väldigt sant. Och det där är ju en av delarna som är lite jobbig med att jobba på scen. För man är konstant rädd för att bli sjuk. Så att vi är ju vana vid det här corona-attityden. Och ta inte, och är det någon som nös och så vidare. Så att det där är vår vardag. Mm. Det är därför vi dricker så mycket sprit. Nej, det gör vi inte. Inga kommentarer på den. När är det premiär? Det har redan varit premiär. Precis. Har du inte läst våra lysande recensioner? Det är klart jag har, precis. Men det kan ju vara föreställningar man kan se i förväg också. Vet du? Ja, ja, du menar så. Ja. Nej då, vi har haft premiär. Och biljetterna går som smör. Men ibland så är det ju så där, så att det inte kommer någon. Så vill man chansa, gå dit samma kväll. För det är max 50 personer. It is. Mm. Och är det någon som inte kommer, då kanske någon ny kan komma in. Jag menar det. Jag förstår. Kom. Tack snälla, Katrin. Vad ska du göra nu? Föreställning ikväll? Ja, jag ska gå dubbel hem och... Dubbel till och med. Ja, dubbla. Ja. Jag ska hem och duscha och ladda om och äta en frukt. Ja, det är bra. Det kan du få. Tack. Tack snälla.